Nanne Grönvall har avbokat alla sina jobb i mer än 3 månader. Anledningen är utmattning. Hon skriver på sin blogg att hon kollapsat totalt. Det höga tempot blev för mycket för artisten och hon tvingades för en tid sedan att sjukskriva sig. På sin blogg skriver sångerskan om ständiga läkarbesök, svåra sömnproblem, hjärtklappning, yrsel och blackouter. I samband med att utmattningssymptomen först kom drabbades artisten dessutom av en stor sorg. Och hon skriver på sin blogg om sin pappas hastiga bortgång och sorgen därefter. Nu kommer sångerskan låta sin läkare avgöra hennes framtid på scen. Nanne Grönvall skriver att hon är på väg att återhämta sig, men att hon skyndar långsamt.